Här är polisens bilder på den man som nu åtalas för mordet på en annan man på en basketplan i Husby i somras. Med hjälp av övervakningskameror har polisen kartlagt mannen dagen innan och dagen för mordet. I åtalet beskrivs det omfattande våld som mördaren använde på basketplanen den 4 juli i somras. Kniven orsakade skador i huvudet och halsen liksom bålen, armarna och händerna. Den misstänkte är en 24-årig man som tidigare dömd för brott flera gånger. Främst rör det narkotikabrott och olovlig körning. Under mordutredningen avslöjades också en knarkhärva med 18 kilo hash. 24-åringen åtalas för narkotikabrott och en annan man för grovt narkotikabrott. I morddelen av åtalet består bevisningen annat av inspelning av SOS-samtal, mobilfilm och just övervakningsfilmen. På den finns även bilder på när mannen lämnat brottsplatsen med blod på byxorna. Senare syns han i en butik med en handduk runt höfterna istället för byxor. Utöver fängelse yrkar åklagaren på att mannen utvisas och aldrig får återvända till Sverige.